Välkomna till tinget. Tackar. Sofie, nervös? Nej, faktiskt inte. Jag känner mig kolugn. Yvonne? Samma. Jag känner mig kolugn. Vilken tvekamp har du valt, Sofie? Jag har valt husförhöret. Reglerna är enkla. Frågan ni kommer få handlar om farmen, grödorna som växer där och djuren som bor där. Först inte fem rätt vinner och får stanna kvar på farmen. Har ni förstått? Yes. Bra. Då kör vi. Fråga nummer ett. I bänken framför er ligger axet från en gröda. Vilket svenskt sädesslag är det? Varsågod och öppna. Yvonne, kan jag få ditt svar? Råg. Sofie? Jag har svarat korn. Redan nu skiljer era svar sig åt och rätt svar är korn. Vad kallas en grishona som ännu inte fött kultingar? Yvonne, kan jag få ditt svar? Sugga. Sofie? Jag har svarat gylta. Rätt svar är gylta. 2-0 till Sofie. Nästa fråga är. I bänken ligger tre grödor. Vilka är de? Jag vill att ni skriver nummer och vad de heter. Ni måste ha rätt på alla tre för att få den här poängen. Vad är ditt svar, Yvonne? Bladsallad, rödbeta och lipsticka. Sofie? Jag har svarat mangold, gulbeta och majrova. Sofie? Du har rätt på alla tre. Först inte fem har vunnit och just nu står det 3-0 till Sofie. Er lilla häst på farmen är en kaspisk häst. Varifrån kommer rasen? Yvonne? Persien. Iran. Jag har också skrivit Iran. Iran är rätt svar. Båda för poäng, 4-1. Först inte fem har vunnit. I bänken framför er finns en skål. I skålen ligger ett djurfoder. Vilket djur ska ha fodret? Yvonne? Kalv. Sofie? Jag har svarat gris. Sofie, om du har rätt nu så har du vunnit. Och rätt svar är gris. Grattis. Tack. Grattis. Det betyder att du är kvar på farmen och du får lämna oss. Ni kan komma ner och ta farväl av Yvonne och gratulera Sofie. Bra kämpat. Just nu så känns det ingen besväret alls. Jag känner mig lättad faktiskt. Det har varit 4 fruktansvärda veckor. Jag hade gärna kunnat vara kvar längre om inte Sara Marie hade funnits här. För hon har ju gjort livet surt den sista tiden. Men hon var tydligen rädd för mig. Så hon ville göra allt för att få bort mig. Och det har hon ju lyckats med nu då. Kära farmare, det var allt. Då kan ni återvända till farmen. Hej då. Yes. Vi syns.